Jönköpings revykung och fru Fältskog fick ett musikaliskt barn. Redan 1955, då bara 5 år gammal, skrev Agneta sin första låt. Den hette Två små troll och blev en jättesuccé i hemmet. 2 år senare, 1957, när hon var 7, beslöt familjen investera i ett piano åt dottern. En satsning som så småningom skulle ge hög utdelning. Redan som musikaliskt underbarn i Jönköping beslutade hon sig för att bli sångerska. Connie Francis var den stora tårdrypande idolen. Agneta ville bli och blev Jönköpings Connie Francis. Hon sjöng med Bernt Enghards orkester. De jobbade på Småland. När hon inte hänförde satt hon i telefonväxeln på bilfirman. Hon drömde hela tiden om att få hänföra på riksplanet och skickade därför ett smakprov på sin sångkonst till grammofonproducent Lille Gerhard. Gerhard tände, lilla Agneta for till Stora Stockholm för grammofoninspelning. Säg, kan du förlåta mina hårda ord? Vad tänker du på när jag gick? Jag tänker på att det var den första plattan jag gjorde. Och hur fruktansvärt nervös jag var när jag skulle spela in den. För att jag var ju bara 17 år och hade aldrig varit uppe i Stockholm, så att jag tog med min pappa. Jag skulle hålla handen. Så travade vi in på Philips studio. Och då hade alltså en arrangör som heter Sven-Olof Waldorf hade fått de här låtarna och skrivit ett arrangemang efter dem. Så när vi kom dit, och jag kommer ihåg att jag gick ner för en trappa så här. Ungefär som jag känner mig nu. Ja, så hörde jag att de la på stråkar. Och då hörde jag, gud alltså, det är min låt. Jag fattade inte att det var sant. Det tycker jag, det är nästan det mest fantastiska som jag har varit med om, tror jag. Just den känslan att det är någonting som jag har skapat, som det sitter en massa människor och spelar på som ett arrangemang då liksom. Det var himla roligt.